Apollon bor i ett tesariskt stall. Ej bara han lager kring sitt gyllene hår. Han sändes från Olympens djupa hall dömd att försörja sig som dräng ett år. Det bor en gud i ett tesariskt stall. Bland tjänstefolket vandrar han förklädd. Längst ned i bordet är hans sked och skål. Bland kreatur i ladan är hans bädd. Han äger inget jordiskt föremål. I hedekappan går en gud förklädd. Kring höstkrig, väktels bränder församlar han frysande får och sköter med kloka händer de djur som han såg. Hans sanna hämnd är sagan. Hans själ är lyra och dikt. Dock gör han utan knapp.